Okej, okay, jag vet inte väl inte hur jag gjorde en video. Jag kan inte veta längre. Jag har också en e-koll. Ja, så inte det. För att idag ska jag göra en godisning och jag tyckte det kändes jätteroligt. Jag såg att jag hade godis på mitt rum och så fick jag gärna utmärka den i en godisvideo. Och just nu har jag precis duschat som mitt hår hälsar. Och jag ska bara sätta där en lös tofs. Så den blir i världen när jag sminkar mig. Så. Ja, någonting. Så. Så. Jag börjar. Men tar en rödkräm. Ja. Eller lockar den där. Så blir det typ lite klistrigt eller kladdigt eller vad man kallar det. Så nu ska jag ha typ kinnorna. Där var gult hår. Och på haken. Så. Sen. Så där är jag. Vad heter det? Kräm. Ska jag ta lite pudor. Jag la inte på öronlocken med de här kinnorna. Nu måste jag bara ställa händerna. Så. Och så på hakan. Så, sen ska jag använda den. Ja, nu är jag gravid. Och jag tar med en sån här typ smudge-pinsel. Jag tar med mig. Och jag måste få ha en spegel. Okej, det måste bli mycket mer pigmenterat. Alltså det ska helst bli väldigt vitt. Sådär typ. Ska jag bara göra på lagret. Och det jag gillar med den här är att den är väldigt pigmenterad. Och den är typ från H&M. Så den är inte riktigt dyr. Men den är ändå så pass pigmenterad. Och det är bra. Sen har jag börjat lägga den vita ögonfrågan. Nu utgår jag från typ en portugisklubba. Så jag ska typ ha... Jag vet inte, nu ser de bara gråa och lila ut. Men de är rosa. Så jag ska typ blanda. Så får jag typ lite röda här. Jag vet inte hur jag ska gå ut med något från. Nu ska jag dra streck. Och då måste jag dra streck. Ja. Eller dra ett streck från min. Och den här penseln är snedskuren. Så någonting. Nu ser att det blir typ en delning. Jag är väldigt förkyld. Sen är det bara jag samma sak på det andra ögat. Så då får jag bara ta lite mer.
för att finna lite mjölk igen. Jag får bara ta på den här spegeln här borta. Det blev inte riktigt lika bra, men det ser att det är gött. Ja, jag har så dålig webbkamera. Det där får vi inte se. Nej. Åh, jag är så förkyld. Sen så ska jag... Sen så ska jag ta den mörka önskan. Det ska typ vara klubbpinnen. Då så får det bli lite som eyeliner då. Det drar jag bara här. Ner här. I utkanten och sen typ lite så kattar det riktigt. Så tar jag lite. Nere fransfaden. Nu kan vi se lite coolt ut, men jag har ändå använt rosa och vitt. Det är ju kanske inte de coolaste färgerna. Klövanklet. Det är inte alls bra. Att jag har klarat ut den lite långt. Kanske. Att jag har klarat ut den lite så långt. Men sen. Så. Ja, sen så tar man bara mascara. Jag orkar inte visa för att. Ni vet hur man tar mascara. Men så ska jag ta ett rätt så mörkt rosa rör. Och bara... Alltså verkligen rör på in här i botten. Och sen drar man in läpparna så. För att det är så... Ska man ta över de här linjerna som det är. Och sen lite blommor. Det där röret vill inte riktigt blandas ut, så det där tar tid. Oh my god, det känns som att detta det tar väldigt lång tid. Så. Det här är min gudsmittning. Och matchar det med en liten rosa tröja som jag ser inte ut hur jag har det. Men det blev helt riktigt bra. Så, då så här. Så, det var denna typ makeup tutorial. Hej då! Varför måste jag vinka hela tiden? Ja. Hej då!